Nästa, använd bilden för att visa andra kvadreringsregel. Och andra kvadreringsregel har jag skrivit här under redan. Vi ska använda den här figuren eller den här bilden för att bevisa det. Hur bevisar vi den? Vi kan börja med hela kvadraten. Har ju sidan A. Så det måste vara arean på den. Arean är lika med A multiplicerat med A. Är lika med A upphöjt till 2. Och det är också, om jag kallar för den här är area 1. Area 2. Alltså hela den här. Och den här area 3. Så A är också lika med area 1. Plus area 2 plus area 3. Så ska vi leta efter area 1 då. Area 1, sidan på den här gröna är a minus b. Så arean på den är i kvadrat. Så area 1 är a minus b, parentes i kvadrat. Plus area 2, sidan på den här är a. Hela den här är a, enligt här. Och sidan på den är, area basen på den är b. Så har vi ab. Och sen a3, den här sidan, är ju a minus b. Och den här sidan är ju b. Så har vi b multiplicerat med a minus b. Förenklar vi den, alltså den här blir a upphöjt till 2. Så förenklar vi den, har vi, ska börja här. A upphöjt till 2 är lika med a minus b upphöjt till 2. Jag behöver inte göra någonting åt det, därför det är den som jag tänker att bevisa här. Så har vi plus ab, och därmed om vi multiplicerar en b där, så har vi ab, så det är med b upphöjt till 2. Förenklar vi ännu mer, så har vi ab, att 2ab. Låt, det var fel av mig, skriva om där först. Har vi a minus b, parentes i kvadrat, och därmed 2ab, så tar vi b upphöjt till 2. Det är ju a upphöjt till 2. Om vi låter a minus b, parentes i kvadrat, ensam, så vi måste multiplicera 2ab där, och sen addera med b upphöjt till 2 där. Så multiplicerar vi 2ab, addera med b upphöjt till 2, ekvationslösning. Så den här blir 0. Så har vi på ena sidan a minus b upphöjt till 2. Och sen har vi a upphöjt till 2 minus 2ab plus b upphöjt till 2. Som den som vi ser. Som skulle, vilket skulle bevisas. Bs, nej. Bs, vilket skulle bevisas. Vsb brukar man skriva om man vill bevisa någonting.